Vilken kamera ska jag titta i? Det finns bara en. Ja. Hej. Jag vet inte om jag uppfattar engelska. Nej, det gör jag inte. Hej och välkomna till denna streamade konsert med Early Death Limited, James och Ida. Och ja, vi har inga jätteplaner på det kommer bli vad det blir. Ja, precis. Det är didgeridoo, det är elgitarr här och här är någon slags melorgan som jag kallar den för. Det kommer bli, och så har vi små förstärkare och annat. Och du har bjällor där också på knät. Och musik fortsätter i den tiden av isolation. Ja, vi kör tills ni ropar stopp där hemma. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Tack. Underbart att se er i kameran, hoppas jag. Vi skulle gå på en halvtimme till, men det räcker nu, va? Det är lagom. Ja, det är lagom. Det är after work. Ja. Det är det. Tack för till help us too. Ja. Absolut. Tack så hemskt mycket.